1 2 Kör. Nummer 2 Rocky Mountain Goy har öppnat bra. Det har också 3 Knock Nevis och 7 Alexis Goodland gjort. Sedan är det 6 Fort Kloster och nummer 1 Sirvanas. Liten markförlust för nummer 15 Hermes Ladej. Ur den första kurvan så är nummer 7 favoriten Alexis Goodland på väg mot ledningen. 1 Sirvanas och nummer 13 Cider Dust har galopperat. 7 Alexis Goodland, 3 Knock Nevis, 2 Rocky Mountain Goy. Första 500 meterna är en 15,6, fjärde häst 6 Fart Kloster. Lite längre ned finns nummer 11 Le Baron. Diskvalificerad nummer 13, Cider Dust, Lina Aho. 1400 meter återstår. Ledare gör favoriten nummer 7, Alexis Goodland. Följs av nummer 3 Knock Nevis. Sedan följer i andra spår 6 Fart Kloster. Via tredje kommer nummer 10 Oaoa de Hess. Sedan är det också nummer 2 Rocky Mountain Goy. Kilometertiden 17,2. Vi börjar strax sista varvet med 7 Alexis Goodland före 10 Oaoa de Hess. Sedan 3 Knock Nevis 6 Fart Kloster. 2 Rocky Mountain Goy 11 Le Baron. Lite längre ner finns också 9 Rex Runov, 8 Bonis Napoleon och nummer 12 Super Mario. Ut på sista bortre långsidan, det är knappt 800 meter till mål. Leder gör favoriten 7 Alexis Goodland, före nummer 10 Oaoa de Hess. Galopp för 3 Knock Nevis. Tredje häst är nummer 6 Fart Kloster. 6 Fart Kloster som nu kommer fram snett utvändigt. 7 Alexis Goodland. 7 Alexis Goodland med... Diskvalificerad nummer 3 Knock Nevis, Stephanie Werder. Mitt i slutkurvan leder 7 Alexis Goodland längden före 6 Fart Kloster. Då skaffar sig nummer 7 Alexis Goodland några längders ledning. Hästarna strax kommer in på upploppet före 6 Fart Kloster. Nummer 7, Alexis Goodland är några längders ledning inne på upploppet. Leder före nummer 6, Fart Kloster. Fram som andra häst är det nummer 11, Le Baron. Men nummer 7, Alexis Goodland är först i mål. Klara Jonasson fortsätter att vinna race och nu har hon vunnit med Alexis Goodland, tränad av Petre Puro. Grattis! Tack så mycket! Dina framgångar och så Puros hästar som går så bra nu för dagen, det är klart att det var en fin kombination. Ja, verkligen. Det är fantastiskt kul att få chansen på så vältränade och förberedda hästar. Och, ja, jag är bara så himla tacksam och glad. Känner hästen väl, jag har lyckats bra med på slutet. Ja, jag har ju fått chansen att rida han hela tiden och det är jag jätteglad för. Det är en helt okomplicerad och jättefin häst som är väl förberedd. Så då var du inte så orolig efter omstarterna? Nej, det var jag inte, utan det var mer att jag kände att han blev nog lat. Och det blev han också. Jag hade ingenting i tummarna på hela vägen. Men han är ärlig och svarar när man säger till han att gå. Det kändes bra hela vägen? Ja, absolut. Han är lite bekväm bara, men hellre det än att de är heta när det är så mycket omstarter. Du ska ut och köra två hästar ikväll också. Hur går det? Jag hoppas att jag kommer hit igen, men det ser svårt ut. Men jag ska göra ett försök. Du kör ju Pilevallas Karabat där och Helena. Hon blev ju två efter det nu, tyckte jag. Ja, precis. Det blev hon. Hon har ordning på sina hästar, men det är ett tufft gäng. Men vi satsar väl på en peng i första hand. Han har ju bra spår. Stort grattis till den här segern. Tack så mycket. Klara Jonasson, Petre Puro och Alexis Goodland. Det är de som ligger bakom segern här i kvällens Montelopp.